Här är vi i vårfloderna på Rålambshovs på Kronobergsparken. Matilda tycker det är superkul att köra med godispapper och löv. Vad är det? Flöt dem eller rullar dem? Titta. Vad har du gjort? Har du fått lite småsten där? Småsten här. Men de kommer rulla ner längs med floden, ner i avloppet. Ska du försöka med det? Ska du visa var alla grejerna åker ner någonstans? Visa för kameran. Vart åker de ner någonstans, Matilda? Peka. Där. Oj. En liten grotta. Oj, är det kul att plaska då? Är det kul att plaska? Superkul.